Spela. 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 Nötkött. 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 Skjorta. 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 Väder. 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 Kanske. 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 Lycklig. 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 Bra. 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 Följ. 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 Sjunga. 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 Stor. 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 Spela. Spela. Nötkött. Nötkött. Skjorta. Skjorta. Väder. Väder. Kanske. Kanske. Lycklig. Lycklig. Bra. Bra. Följ. Följ. Sjunga. Sjunga. Stor. Stor. Sätta. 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 Behöver. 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 Känsla. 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 Sälja. Sälja. Sälja.
Sälja. Aldrig. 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 Sitta. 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 Arm. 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 Punkt. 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 Ut. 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 Träffa. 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 Sätta. Sätta. Behöver. Behöver. Känsla. Känsla. Sälja. Sälja. Aldrig. Aldrig. Sitta. Sitta. Arm. Arm. Punkt. Punkt. Ut. Ut. Träffa. Träffa. Resten. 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 Göra. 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 Förlåt. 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 Kniv. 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 Säker. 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 Ge. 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 Tacka. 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 Ägg. Ägg.
Ägg. Ägg. Elefant. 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 Anteckningsbok. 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 Resten. Resten. Göra. Göra. Förlåt. Förlåt. Kniv. Kniv. Säker. Säker. Ge. Ge. Tacka. Tacka. Ägg. Ägg. Elefant. Elefant. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Arbete. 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 Svag. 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 Hitta. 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 Se. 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 Äta. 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 Potatis. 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 Skrika. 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 Ljuv. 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 Fläsk. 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 Lärare. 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 Arbete. Arbete. Svag. Svag. Hitta.
Hitta. Se. Se. Äta. Äta. Potatis. Potatis. Skrika. Skrika. Ljuv. Ljuv. Fläsk. Fläsk. Lärare. Lärare. Fylla. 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 Ledsen. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Beröm. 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 Rör. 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 Fotboll. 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 Klassrum. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Små. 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 Näsa. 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 Fylla. Fylla. Ledsen. Ledsen. Njut av. Njut av. Beröm. Beröm. Rör. Rör. Fotboll. Fotboll. Klassrum. Klassrum. Stanna kvar. Stanna kvar. Små. Små. Näsa. Näsa.
Söt. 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 Strumpor. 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 Mycket. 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 Tand. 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 Låg. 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 Nu. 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 Innan. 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 Besök. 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 Tjock. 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 Hoppas. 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 Söt. Söt. Strumpor. Strumpor. Mycket. Mycket. Tand. Tand. Låg. Låg. Nu. Nu. Innan. Innan. Besök. Besök. Tjock. Tjock. Hoppas. Hoppas. Stark. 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 Klocka. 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 Mage. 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 Svart. Svart. Svart.
svart höger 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 snabbt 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 lim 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 vita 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 gris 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 grön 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 stark stark klocka klocka mage mage svart svart höger höger snabbt snabbt lim lim vita vita gris gris grön grön springa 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 bakåt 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 tallrik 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 billig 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 farfar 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 tryck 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 döda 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 kläder kläder
Kläder. Kläder. Sova. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Springa. Springa. Bakåt. Bakåt. Tallrik. Tallrik. Billig. Billig. Farfar. Farfar. Tryck. Tryck. Döda. Döda. Kläder. Kläder. Sova. Sova. Lära sig. Lära sig. Dansa. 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 Tillsammans. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Lång. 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 Tumme. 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 Tandläkare. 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 Jobb. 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 Klocka. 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 Tidigt. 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 Tunn. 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 Dansa. Dansa. Tillsammans. Tillsammans. Tvärs över.
Tvärs över. Lång. Lång. Tumme. Tumme. Tandläkare. Tandläkare. Jobb. Jobb. Klocka. Klocka. Tidigt. Tidigt. Dun. Dun. Kall. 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 Närvarande. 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 Läkare. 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 Runt. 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 Av. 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 Golv. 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 Armbåge. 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 Socker. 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 Ringa. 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 Frukost. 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 Kall. Kall. Närvarande. Närvarande. Läkare. Läkare. Runt. Runt. Av. Av. Golv. Golv. Armbåge. Armbåge. Socker. Socker. Ringa. Ringa. Frukost. Frukost.
Brorsan. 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 Rena. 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 Bröd. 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 Ner. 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 Nacke. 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 Ben. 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 Delfin. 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 Bära. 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 Ha. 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 Häftigt. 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 Brorsan. Brorsan. Rena. Rena. Bröd. Bröd. Ner. Ner. Nacke. Nacke. Ben. Ben. Delfin. Delfin. Bära. Bära. Ha. Ha. Häftigt. Häftigt. Bakom. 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 Vänta. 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 Kök. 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 Simma. Simma. Simma.
simma. Öga. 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 Mat. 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 Stå. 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 Röd. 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 Torr. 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 Go. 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 Bakom. Bakom. Vänta. Vänta. Kök. Kök. Simma. Simma. Öga. Öga. Mat. Mat. Stå. Stå. Röd. Röd. Torr. Torr. Gå. Gå. Sjuk. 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 Kontrollera. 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 Inbjudan. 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 Kropp. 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 Gaffel. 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 Skära. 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 Kör. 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 Stänga. Stänga.
Stänga. Stänga. Räkna. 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 Steka. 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 Sjuk. Sjuk. Kontrollera. Kontrollera. Inbjudan. Inbjudan. Kropp. Kropp. Gaffel. Gaffel. Skära. Skära. Kör. Kör. Stänga. Stänga. Räkna. Räkna. Steka. Steka. Lektion. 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 Lära. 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 Värma. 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 Farbror. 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 Fråga. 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 Igen. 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 Blåsigt. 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 Tå. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Kjol. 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 Lektion. Lektion. Lära. Lära. Värma.
Värma. Farbror. Farbror. Fråga. Fråga. Igen. Igen. Blåsigt. Blåsigt. Tå. Tå. Känna till. Känna till. Kjol. Kjol. Dålig. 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 Sväng. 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 Dryck. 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 Ensam. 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 Volleyboll. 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 Falla. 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 Säga. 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 Kort. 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 Bra. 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 Färg. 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 Dålig. Dålig. Sväng. Sväng. Dryck. Dryck. Ensam. Ensam. Volleyboll. Volleyboll. Falla. Falla. Säga. Säga. Kort. Kort. Bra. Bra. Färg. Färg.
Moster. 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 Så. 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 Sur. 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 Håll. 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 Mormor. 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 Slips. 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 Lejon. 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 Komma. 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 Gul. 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 Kyckling. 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 Moster. Moster. Så. Så. Sur. Sur. Håll. Håll. Mormor. Mormor. Slips. Slips. Lejon. Lejon. Komma. Komma. Gul. Gul. Kyckling. Kyckling. Avsluta. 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 Hund. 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 Start. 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 Skratt. Skratt. Skratt.
skratt fisk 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 hög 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 börja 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 både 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 gammal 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 vilja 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 avsluta avsluta hund hund start start skratt skratt fisk fisk hög hög börja börja både både gammal gammal vilja vilja hata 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 molning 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 fot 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 sylt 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig hjälp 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 fånga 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 gryta gryta
Gruta. Gruta. Orm. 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 Skriva. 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 Hata. Hata. Molning. Molning. Fot. Fot. Sylt. Sylt. Skaffa sig. Skaffa sig. Hjälp. Hjälp. Fånga. Fånga. Gruta. Gruta. Orm. Orm. Skriva. Skriva. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Sluta. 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 Jacka. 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 Knä. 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 Läsa. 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 Ganska. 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 Penna. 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 Prova. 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 Skön. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Tycka om. Tycka om. Sluta. Sluta. Jacka.
Jacka. Knä. Knä. Läsa. Läsa. Ganska. Ganska. Penna. Penna. Prova. Prova. Skön. Skön. Ring upp. Ring upp. Tvätta. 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 Dotter. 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 Tala. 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 Flyga. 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 Öra. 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 Efter. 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 Växa. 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 Snabb. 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 Häst. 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 Tvätta. Tvätta. Dotter. Dotter. Tala. Tala. Kock. Kock. Flyga. Flyga. Öra. Öra. Efter. Efter. Växa. Växa. Snabb. Snabb. Häst. Häst.
Lila. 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 Ursäkt. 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 Blåsa. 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 Tror. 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 Kärlek. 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 Smörgås. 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 Polis. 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 Smutsig. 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 Räv. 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 Vegetabiliska. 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 Lila. Lila. Ursäkt. Ursäkt. Blåsa. Blåsa. Tror. Tror. Kärlek. Kärlek. Smörgås. Smörgås. Polis. Polis. Smutsig. Smutsig. Räv. Räv. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hoppa. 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 Peppar. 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 Växla. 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 Bok. Bok. Bok.
Bok. Öppna. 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 Stol. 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 Hatt. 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 Ris. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Hoppa. Hoppa. Peppar. Peppar. Växla. Växla. Bok. Bok. Öppna. Öppna. Stol. Stol. Hatt. Hatt. Ris. Ris. Använda sig av. Använda sig av. Ha på sig. Ha på sig. Baka. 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 Studie. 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 Oroa. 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 Post. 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 I. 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 Caps. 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 Sacks. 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 Blå. Blå.
blå, blå, måla, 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 måla. När, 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 baka, baka, studie, studie. Oroa. Oroa. Post. Post. I. I. Caps. Caps. Sax. Sax. Blå. Blå. Måla. Måla. När. När. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Brun. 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 Tå. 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 Varm. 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 Långsam. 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 Anlända. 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 Mun. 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 Skrivbord. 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 Väska. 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 Fattig. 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 Kolla på. Kolla på. Brun. Brun. Tå.
tå varm varm långsam långsam anlända anlända mun mun skrivbord skrivbord väska väska fattig fattig mjölk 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 alltid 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 bröst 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 vår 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 våt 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 cykel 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 låna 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 middag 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 mus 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 rik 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 mjölk mjölk alltid alltid bröst bröst vår vår våt våt cykel cykel låna låna middag middag mus mus rik rik
Dö. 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 Dörr. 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 Gå. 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 Köpa. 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 Mor. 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 Gråa. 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 Dra. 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 Frånvarande. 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 Lyssna. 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 Törstig. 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 Dö. Dö. Dörr. Dörr. Gå. Gå. Köpa. Köpa. Mor. Mor. Gråa. Gråa. Dra. Dra. Frånvarande. Frånvarande. Lyssna. Lyssna. Törstig. Törstig. Ful. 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 Leva. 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 Svår. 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 Salt. Salt. Salt.
salt ansikte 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 blomma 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 känna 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 runda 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 get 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 axel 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 ful ful leva leva svår svår salt salt ansikte ansikte blomma blomma känna känna runda runda get get axel axel ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder djur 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 skicka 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 dyr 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 flytta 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 passera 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 suddgummi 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 trevlig trevlig
Trevlig. Trevlig. Myra. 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 Stövlar. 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 Ha sönder. Ha sönder. Djur. Djur. Skicka. Skicka. Dyr. Dyr. Flytta. Flytta. Passera. Passera. Suddgummi. Suddgummi. Trevlig. Trevlig. Myra. Myra. Stövlar. Stövlar. Björn. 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 Förstå. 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 Prata. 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 Tillbaka. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Hungrig. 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 Promenad. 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 Vän. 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 Ung. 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 Studerande. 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 Björn. Björn. Förstå. Förstå. Prata.
Prata. Tillbaka. Tillbaka. Ha kvar. Ha kvar. Hungrig. Hungrig. Promenad. Promenad. Vän. Vän. Ung. Ung. Studerande. Studerande. Anka. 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 Får. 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 Bära. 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 Borsta. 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 Fröken. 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 Tärningar. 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 På. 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 Leende. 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 Linjal. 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 Hård. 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 Anka. Anka. Får. Får. Bära. Bära. Borsta. Borsta. Fröken. Fröken. Tärningar. Tärningar. På. På. Leende. Leende. Linjal. Linjal. Hård. Hård.
Vatten. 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 Lätt. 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 Sjuksköterska. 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 Familj. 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 Gråta. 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 Kanin. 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 Drön. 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 Uppsättning. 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 Arg. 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 Betala. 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 Vatten. Vatten. Lätt. Lätt. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Familj. Familj. Gråta. Gråta. Kanin. Kanin. Drön. Drön. Uppsättning. Uppsättning. Arg. Arg. Betala. Betala.